Come li la manda? Ho, Ammantos. Beran desposi Nej, manga. och de här kan fan. Ja, min lilla panda. Det är det jag är. Jag är ingen uggla. Jag är en albatross. Nej, en albatross. Nej, vem fan bettar på mig? Vem bettar på mig? Vad sa du, man? Det luktar hybris. Nej, vingar utav hybris. Det är ju Big Brother-låten. Ja, bra för Tommy i alla fall. Oh my god. Nu kommer krockarna. Åh nej. Roterar hela rymden. Natten är vårt syre. Vingar ut. Nej! Alltså, jävlar Tommy. Nej. Jävla prakt åsna. Fy fan. Lugn. Det var inte runt. Nej, upp. Kom höger. Oh, yeah. Jag får inte. Nej då, jag gör inte det. Jag ska försöka inte. Över. Ja. Oh, men Tommy, kom Tommy igen. Alltså Tommy. Oh, jag skulle bara våga nudda med dig. Flyg ut din jävel. Det är Tommy. Tommy. Alla tycker om Tommy. Tommy tycker om Tommy nu, ja. Tommy, och slipstream. Tommy, kom hit. Jag det är löjligt, man ser ju ingenting. Ta han, Elin. Åh, inte. Åh, han får putta ut mig. Åh, helvete. Tommy, kom då. Nej, Tommy. Det följde han så kan. Nej, va? Jag körde in rätt in i en skylt. Ja, fan också. Ja, han ligger för nära, tycker jag. Han åkte så slalom där, alltså. Det var... Erik, ta ut han. Nej, så. Nu blundar jag. Tommy, då har du fan satt din sista jävla potatis. Ja, det har han. Åh, Jesus! Det är lugnt! Nej, fan. Men jag försökte styra upp dig. Ja, det var mitt fel. Alltså, jag drog på så hårt jag kunde kurvan. Åh, du vet, så jag tappade lite kontroll. Jag måste ju det. Alltså, jag får inte släppa gas. Fan, vad många som kommer med nu då. Jag ligger tre. Fan. Många som kommer med. Nej, det är Tommy bakom mig. Japp. Ditt jävla praktsvin, du stannar där du är. Jag kommer skapa så mycket hat det här, så det är sant. Alltså Tommy, han är ju fan inte Amor i alla fall. Alltså han är... Vem är bakom Edel? Suxy. Jag är bakom Suxy. Nej, kom snett. Åh oh, jävla Tommy! Åh, oh, oh, Suxy, du fuck. Praxvin försvimmade. Praxvin försvann, nästan. Nej! Praxvin har okay. Dubbelmacka här. Åh, jag fastnar på pang. Bear på ena sidan, stort på andra. Jag såg dock ligga på taket. Ja, jag fastnar på stan av pang på taket. Nej! Vad gör du? Jag står här. Vad gör du där, eller? Jag vet inte vad som hände. Det var väl dumt att låta ut på. Ja, det hade var inte det. Kameran hoppat och studsat när man gör loopen så hade varit lätt att se vad man kör. Ja, som faktiskt, fan. En sak du ska testa, det är faktiskt att köra första personen en sån. Det har jag prövat många gånger nu för jag tänkte att det måste gå på något vis. Men du ser ju fortfarande inte var du kommer någonstans. Nej, men ja, i loop till exempel. Det åkte du ut en sån, det går bra. Sväng inte någonting bara. Nej, och då hamnar jag i vattnet. Stup i kvart. Du måste svänga lite grann i nästa där. Där flyger hon där framme. Åh shit, han var inte utanför. Län. Vad är det? Jag är bakom det. Nej, vad roligt då. Spännande, ja. Så att säga. Så att säga. Oh. Och bra, så att säga. Jävlar! Jag hamnar otroligt jävla snett alltså. Jag såg det där. Helvete vad snett det var. Ja, käften på dig Tommy, du är sne. Du har slutat skapa hat. Käften på dig. Vi kommer fan ta bort det snart från göteborgare till Öbo som Erik. Åh, hej dock. Nej, det blir en bo för honom. Ja, fuck up. Nej, en schysst fight är det alltså ändå. Vi ska inte Erik, fuck ni up. Måste ha någon jävla typ bajamaja till hand. Det är bara kört helvete jävla... är framme alltså. Ja, det är en jävla tävling mellan er iväg. Detta är nog låst fast. Ja, dass. Han kommer dasset. Åh, nu kommer jag!
Nej, så fuckar jag upp. Jag fuckar också upp henne. Och så ger han mig slipstream i en kurva. Alla kurva. Nej. Au! Slog i taket. Erik, såg du det där? Nej! Ja, jag såg det där. Fan vad schysst jag är alltså. Fuck off. Vi får någon annan gång. Fucka inte upp nu dock, okej? Okay? Oj, oj. Oj. Man måste fan sakta ner den där jävla förtbacken, den slår ju taket. Vart tog vägen? Åh jävlar. Men kan du sluta upp inte bak och fram? Fy fan vad rädd jag blev när jag såg vaggen explodera, för jag var rakt på väg in i hela helheten bara. Jag tyckte synd om dig, varför Tommy var på dig. Ja, jävla praktsvin igen. Praktsvinnas dubbelmacka, vet du. Ja, men det var... Kan man vinna dubbelmacka? Alltså, du, eller Tommy hamnade på dig. Så du sakta dig ner och åkte rätt upp i er. Herregud. Annars har du aldrig åkt in i det där. Nu är det du och Tommy som fubblar ihop den jävla anal... Jag är så sugen på att köpa den Filana kör just nu. Wow! Oj, okej. Okay. What the fuck? Eller försökte du bara svänga ut Artland, eller? Nej, jag försökte köra rakt fram. Han körde rakt fram, men han kör mig ut i vätten. What the fuck? Det ser ut! Oj, jävlar! 2000! Du får inte röra någon svängning när du kommer in i rampen, för, eller loopen. Nej, då hamnar du utanför per automatik. Jaha. Mm.